Vi fortsätter att titta på våra underbara, härliga operatorer och vi har kommit fram till en typ av operator som vi inte använder speciellt ofta. Anledningen till detta är att det är binära operatorer som vi pratar om. Vi gör i alla fall ett projekt som vi kallar för Binary Op och i det här projektet ska vi undersöka lite grann vad man kan göra med binära operatorer. Observera som sagt att det här är troligen ingenting ni kommer att göra varje dag i alla fall. Skulle det förvåna mig om ni gör det varje dag, men jag tänkte vi tar och tittar på hur det går till i alla fall. Av alla datatyper som finns så vill jag nu skapa mig en datatypen av typen byte. En byte är ett ord långt. En byte är 8 stycken bitar om vi ska prata på den nivån. Om vi tar och skapar oss en byte-tal exempelvis, så tar vi och skriver upp den binärt. Så där blir det. Vi ska inte ta någon jättekörare om det binära talsystemet här, men vi kan i alla fall säga att den där siffran vi börjar att läsa ifrån höger, den är värd 0, nästa är värd 1, nästa är värd 2, nästa är värd 4, 8, 16, 32 och så vidare. Så låt den här är värd 1. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128 är de där talen värda. Ettan betyder att talet är så att säga med och 0 betyder att det inte är med. Så i det här fallet så ska vi då alltså plussa ihop de här och så får vi då 54. Men jag tänkte att vi tar inte och tittar på det där. Jag tänkte att vi tar och skriver ut det där talet istället. Vi kommer att prata senare om vad en funktion är, men vi kan väl ta och göra en funktion än så länge. Static void och funktionen ska heta print binary och funktionen vill ha reda på ett tal som den ska skriva ut. Funktionen har fått ett tal och hur det här går till med att vi skickar parametrar och sånt där, det tar vi när det kommer. Än så länge så tar vi i alla fall och bara skriver ut talet. Det är krångligt nog bara det. Så det vi vill skriva ut här är ju vårt tal. Så det är ju talet vi vill skriva ut, men istället för att bara skriva ut talet på det här sättet så vill jag använda mig istället av någonting som heter convert.toString. Jag vill konvertera det här till en sträng som jag ska skriva ut. Och det jag skriver ut är talet med basen 2. För att det här ska bli snyggt så att vi ska använda alla 8 platserna. Så säger jag att jag vill padda det jag skriver ut, alltså jag vill fylla i extra i de fall när det behövs så att det blir 8 stycken tecken långt. Och det jag vill fylla ut med extra om det skulle behövas är nollor. Vi behöver som sagt inte förstå hur den där raden fungerar. Det ligger långt senare i kursen för att hantera sådana där grejer, men vi kan väl se vad som händer i alla fall. En play-knapp senare så ser vi att vi skriver ut talet som 0011 0110. Brukar man faktiskt vara vänlig nog att skriva 0x före här för att tydliggöra att det här är ett tal som inte är ett vanligt tal så att säga. Så om vi har talet 54 så kan vi då tänka oss att det här talet faktiskt egentligen ser ut som så att ur datorns synvinkel så är det 00110110. Datorer kan ju i princip bara prata binära tal. Grejen är att även om det här talet är långt så är datorer väldigt, väldigt snabba på att prata med binära tal.
Så det där är alltså den representationen av talet som vi ser. Nu har vi använt lite specialgrejer här för att få det här någorlunda vackert utskrivet. Och hur det där fungerar behöver vi inte tänka på just nu. Jag tänkte vi skulle dock nämna en grej till, för tillsammans med dessa binära tal så har vi en drös olika operatorer som vi kan applicera på binära tal. Ni har ni sett dem tidigare, så jag tar och klistrar in dem här, för vi behöver inte fundera så mycket på det här tycker jag. Operatorerna som vi har framför oss här, jag får väl ta och göra mig lite variabler här. Byte A är lika med 3 exempelvis och B är lika med 5, så vi har något att prata om så att säga. Här har vi några olika binära operatorer. Jag tar och skriver dem så här förresten så vi kan skriva ut vad de där står för också. 3 4 0 0 0 0 1 1, där har vi 3 binärt. Och om vi studsar vidare till 5 binärt så blir det 0 0 0 0 1 0 1 borde det bli. Mellanslagar också. Så där. De binära operatorerna vi har att leka med är en pipe som betyder eller, gör ett och. Och vi har taket som betyder år, eller förlåt, x år. År and x år är de vanliga namnen som vi har på det här. Om vi till exempel årar, brukar säga årar A med B, så tittar vi på bitströmmen här, om det är, jag får se det blir riktigt också, om det är en etta i den ena eller den andra år, så kommer det att bli en etta totalt. Och om vi då årar ihop så ser vi att de här 3 sista ger ettor, och så lägger vi till de här så att det blir 3 ettor, och då blir svaret 7. Om vi ockar två med varandra så är det då där båda 2 är satta så vi får ett resultat, och då har vi bara i den sista biten där 1 och 1 ger en etta. Exklusivt år ger oss det att den ena eller den andra, men inte båda, ska vara tända, så blir det bra. Jag vill inte prata som sagt så mycket om binära operatorer, men jag vill bara berätta för er att de finns i alla fall. Så det var den lilla genomgången av binära operatorer.